Exakt, för det är ju egentligen 11 kandidater. Men opinionsundersökningarna som vi har lärt oss att ha ett kritiskt förhållande till visserligen visar att det är 4 som har chansen att gå vidare. Och om vi börjar då längst ut här på vänsterkanten så är det Jean-Luc Mélenchon som är en av dem som har chansen att knipa posten. Han är gammal trotskist, stöds av kommunistpartiet och har gått till val på olika vänsteridéer. Men han har också fört en intressant kampanj eftersom han har drivit sig själv hårt i sociala medier och även framträtt på många orter samtidigt under sitt kampanjande. Och det har han gjort genom att han och hans hologram har stått på olika scener på olika platser runt om i Frankrike. Och det har ju förstås ingen av de andra kandidaterna gjort. Om vi går vidare då till mitten här till En Marche som vi hörde framåt av Anne-Catherine Herou, vår kollega i Frankrike, Emmanuel Macron. En outsider i de här sammanhangen egentligen från början. Och nu ser det ut som att han kan vara den som får flest röster. Socialliberal, 39 år. Faktum är att han är ointressant, säger en del. Förutom hans politiska idéer. Det finns inga skandaler runt om honom. Inte ens något privat, sägs det. Han är gift med sin lärare i franska som är 20 år äldre. Och det väcker inga större rubriker i Frankrike. Utan han ses som ett nytt ansikte med nya idéer. Längre till höger. Republikanerna. Och här har vi då en kandidat som vi trodde skulle vinna. Det var många av oss som jobbade med utrikesjournalistik, Fillon, att han skulle ta hem det här. Men han drabbades av en skandal, Penelope Gate, att han hade betalat sin fru för att utföra 0 arbete. Och det här har hängt över honom under kandidaturen här under våren. Och frågan är väl då hur mycket av de här republikanska kärnväljarna som han lyckas samla ihop. Och kanske i hans fall också vad terrorattentatet när en polis sköts ner på Champs-Élysées häromdagen, vad det egentligen betyder. Vissa kommer kanske att rösta på honom för hans kritik mot islamistisk extremism som då inte är riktigt lika hård som den kvinna som ligger längst ut till höger. Och nu går vi till Front National och Marine Le Pen som ju då, jag höll på att säga, naturligtvis har drivit en kritisk kampanj mot invandring. Det har hon gjort i 20 år och det har hon drivit på med också nu. Hon är också kritisk mot EU, EUs fördrag, europaketet. Och det ska bli väldigt intressant nu utav alla de här kandidaterna om det blir så som man kanske då mest tror att hon kommer att gå vidare söndagen om 2 veckor. Men det är faktiskt inte helt säkert ens det.